يلا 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 جر. De är på mig. Jag vet exakt vad de är. Ja, han är på mig. 100. Han är där, han är där. Ett noobskin här på mig. En noobskin från Nigeria är här. Ett noobskin från Nigeria. Som jag är med sista. Ett noobskin från... Ett noobskin från Nigeria. Han 200 pampar i. Jag tar den sidan Nigeria, där borta. Okej, vi provar. Jag tar den. Alltså, de är inte ens så jättebra. Jävlar, min florefäll... mysteriefällhåll. Okej, kom igen. Ja, jag kommer. Jag tror den är här. Ah! Döda han där noobskinnet, han är jättelåg. Ah! Han spammar. Kom igen, vi spammar i sönder. Vi kunde bara pampa han, okay? Han var jättelåg. Jag kommer spamma i sönder noobskinnet. Okej, jag kan ta han där. Jag kan ta han där. Säg när du ser noobskinnet, jag kommer spamma i sönder. Kom till mig. Okej, vi spammar i sönder han och sen går vi för sweaten. Kolla först vad de är. Jag tror att sweaten är här. Okej. Kom igen, spring. Det var jag som fick. En. Kommer. Till. Sweaten nästan dödade mig. En, jag knockade en 100 pump. Han är jättelag. Han går för healing. Han har gått för healing. Men du har honom. Let's go! Get shit on kid. Du skulle ju upptäckt den. Jag hann inte. Jag skulle precis göra det, men jag hann inte. Svårt att göra Arkina och dansa visst. Ja, det är faktiskt ganska svårt. Jag hann inte, jag skulle precis göra det. Varför gör du? Jag vet inte, jag tror du vill ha det så. Ingen kan skjuta på dig. Tänk om de kommer från den sidan. Åh oh, jävlar, det kommer en person. Det är person här. Va? Jag blev 200 pampad av botten. Och han gör shakedown. Bra, 200. Get shit on. Jag shitonade. Shitonande. 200 pampar båda. Jag vet. Det står så för mig. Jag gjorde det. Precis så snabbt jag kan edita. Alltså, vi har inte tid att göra det. Nej, men ja, vi vinner. Det går inte att dansa. Ja, de suger. Hur många kills har du fått? Jag har 4. Ja, jag har 4. Är du 3? Jag har 4. Jag har bara 3. Jävla spammare! Vilken spammare! Nuben dödade mig också bara för att han ska hoppa runt och spamma. Vilken jävla spammare! Okej, vi måste vinna den. Jag ska fan köra på sweaten, du kan köra på botten. Nej, jag kommer köra på sweaten. Det är bara jag som tycker... Nej, jag vill spamma han, snälla. Vi gör en toxic okay, dans. Ja. Jag kör på bok. Alltså, det är helt omöjligt.
Han är... What the f... Jag tänkte eld på han. Alltså, sicken jobbig. Ta under honom, okej? Okay? Vilken snygg headshot jag fick på honom.